Jag läser på en linje som heter elektronikdesign på Linköpings universitet. Efter film- och musikgymnasiet så läste jag tekniskt basår för att komma in på elektronikdesign. På min nuvarande utbildning så utvecklar vi ett kretskort som ska styra den här roboten i en lagermiljö. Film- och musikgymnasiet lärde mig att jag kan jobba med precis vad jag vill. 20 sekunder till slutspurs. Jag heter Mikaela Pettersson och jag jobbar som ljud- och ljustekniker på Kolmårdens djurpark. Jag tog studenten från film- och musikgymnasiet 2008. Jag började som musikalelev på FMG, men jag slutade som ljudtekniker. Efter det så började jag studera musik och ljuddesign på Högskolan Dalarna. Och till slut så hamnade jag här på Kolmårdens djurpark, eller Delfinariet. En sak som jag verkligen uppskattade med FMG var att varje lärare såg till varje individs behov.